Hoppas att ni hade en bra speed dating. Har ni träffat några nya? Knyta några kontakter i alla fall, vilket är givetvis en av de anledningarna till att vi en gång per år försöker göra en sån här sammankomst och bjuda hit folk. Förhoppningsvis så har vi någonting att berätta, någonting att erbjuda, men vi vill också bilda en liten arena för kommunikation, samarbete, hitta nya kontakter och så vidare. Så vi tycker att det här är en trevlig form att försöka samla vänner, kollegor i branschen, kunder, kunders kunder, för att samlas runt något tema. Och årets tema är ju då sociala medier, som vi ska prata lite grann om. Jag heter Ragnar Unge, är vd på Miljömärkning Sverige AB, som de flesta av er känner till. Ni som sitter här, ni är antingen licensinnehavare, det vill säga har vårt miljömärkesvanen eller Ecolabel. Eller också är ni någon form av partners till oss, att vi arbetar med vår mission. Eller också är ni med i vårt nätverk, det vill säga att ni är inköpare eller finns på ett företag där ni känner att miljömärkning är ett viktigt instrument och ni vill vara med och bidra till en mer hållbar konsumtion. Så därför tycker vi att det här blir en bra mötesplats för oss. Men sociala medier ska vi prata om idag, och många gånger så pratar ju människor som om sociala medier vore någonting nytt. Och det är det ju givetvis inte. Vi har ju haft sociala medier i tiotusentals år förstås. För det handlar ju om kommunikation mellan människor och den mediet som man använder för att klara av den kommunikationen. Så det är egentligen det enda som förändras, det är ju tekniken. Det vill säga vilka möjligheter man har till sociala medier. Långt tillbaka i tiden, ja, men då hade vi alltså berättartraditionen, sager, klotter, tidningar, och sen började man komma med brev, mejl och så vidare, böcker, konst. Huvudtaget alla de tekniker som har använts för att få igång en kommunikation mellan människor. Men idag så ser vi då att vi har en avancerad teknik som börjar blomma upp för detta. Och det är förstås oerhört viktigt för oss att börja lära oss hur man kan hantera denna och hur man kan använda de här nya teknikerna till att få igång en ännu bättre kommunikation med oss som budskap, men framförallt mellan människor och konsumenter och kunder, så att vi får igång en dynamik. Och det ska vi försöka lära oss lite mer om idag. Svanen och Ecolabel som vi jobbar, ni flesta av er känner till vad vi gör. Vi tar fram kriterier, vi försöker intressera företag att klara av våra krav, och till slut så får de ett märke att sätta på sin vara eller på sin tjänst. Så på så sätt är vi också en kommunikationskanal. Vi erbjuder ju ett kommunikationsredskap mellan konsument och producent som ska berätta någonting om varan. Så även här finns ju ett inslag av social media i vårt varumärke. Och vad som är speciellt för oss när vi arbetar med kommunikation till våra kunder och till kunders kunder, det är att vi egentligen inte har någonting att sälja. Vi har ju ingen vara bakom vårt system. Utan det enda vi säljer ut är egentligen vårt varumärke. Och det ska stå för så mycket. Det ska stå för så mycket så att våra licensinnehavare vill anpassa sina produkter för att kunna ha det här märket som kommunikationsredskap och kunna föra ut det till sina kunder. Så vi får jobba väldigt mycket med kommunikation. Våra duktiga företag och licensinnehavare ska använda miljö som konkurrensmedel, och det är det vi ska försöka hjälpa dem med. Och i det här arbetet så måste ju vi se över hela tiden hur vi får ut vårt budskap om vårt varumärke. Och vi har ju använt olika tekniker och olika kanaler under de här åren som vi har byggt vårt varumärke. Men nu är vi då mycket intresserade av att se den nya tekniken bakom dagens sociala medier. Vad kan de erbjuda? Och här famlar man ju lite lätt i blindo. Inte minst jag själv, som inte är särskilt duktig på detta. Men jag hoppas kunna bli det efter den här dagen åtminstone. Vi ska ha 4 föredragshållare under den här timmarna fram till lunch. Vi kommer att livestreama detta, så att hela vår föreställning idag visas på webben. Vi har Robin och Kalle. Hej på er. Sitter och jobbar med den tekniken. Det är ett sätt att nå ut med budskapet. Vi kommer också twittra. Vi har
12 tror jag stycken professionella twittrare, en vid varje bord här som är här som gäst men som är duktig och van på att twittra och föra ut budskapet om vad som händer idag. Har vi er någonstans? Där har vi twittrarna. Och så har vi Karin här framme som hjälper mig som kommer samla upp allt som twittras och så vidare för att vi ska kunna använda det som diskussionsunderlag sen under dagen. Övriga regler för dagen är under de här presentationerna att vi låter våra fantastiska talare tala till punkt och sen ställer vi, förhoppningsvis har vi lite tid till några frågor. Sen samlar vi upp det här sen i diskussionen efteråt och då ska vi ta tag i ordentliga temadiskussioner baserat på det ni har kommit fram till när ni twittrar och diskuterar vid borden. En sista sak jag ska be er om då för att ni ska få ut mycket av detta. Tänk nu under den här dagen, under de här presentationerna, försök hela tiden överföra det ni hör på er verksamhet, på er vardag. Hur jobbar ni med de här frågorna idag? Kan ni ta med de exempel och de exempel och de idéer och tips på som de lär ut nu våra föredragshållare? Kan ni arbeta på något annat sätt? Ser ni någon annan som är ett gott exempel som ni vill berätta om så gör ni det. Så att ni hela tiden har fokus på vad kan jag ändra i mitt beteende professionellt och kanske privat för att utnyttja sociala medier så bra som möjligt. Så återigen hjärtligt välkomna och vi ska dra igång med vår första talare som är John Worth.